Troja TV idag från Båstad, där Troja har sin kick-off hos Stora Blå. Och då undrar vi förstås, vad är Stora Blå? Stora Blå arbetar med teambildning, event, äventyr, framförallt för företag. Startade i Båstad 97 och finns nu över hela världen, även på Mallorca, Chamonix, Svalbard. Och Troja-killarna, de har fått segla lite idag. Ja, de hade det tufft där ute. Det blåste rejält, men det var riktigt roligt. Körde fleet race och tävlade mot varandra och det blev väl, hittade väl ett vinnande lag till sist. Vad erbjuder ni mer än att man kan segla och tävla? Det är ju allt från segling då som de har hittat på idag. Det är rappellering, klättring, kajak och sen är det rena andra teambildningsövningar också där man jobbar lite mer med småövningar. Men mycket där man är ute i naturen och kommer tillsammans som team. Det är ju perfekt för ett lag som Troja då, om andra ord. Vi säger stort tack för att vi fick komma hit och titta hur det var. Tack så mycket. Därför har vi gjort 6 lag. De 5 lagen. Båtarna heter J80, de är 8 meter långa. Och vi seglar match racing, kallas det. Är det någon som har seglat innan och vet vad det innebär? Jag har seglat nya gubbar innan. Ja, vad bra. Ett par år sedan. Okej. Du behöver annars hänga med på min mål. Ja, det är bra. Men annars segelvana? Eller? Mer inland? Det är lite segerjubel och... Nej, men det var ju självklart. Det var inte alls svårt. En dag på jobbet. Helt enkelt.